Inget. Så. Inget konstigt här. Här går vi. Så, vad har du då? Jag går. Titta lite. Vägen fram till overallen. Det är bra där. Gå ända fram till overallen. Ansikte mot ansikte. Sätt dig på huk, krafsa på marken, locka på honom. Och beröm honom. Vad duktig du är. Och klappa lite på honom, på bröstet. Sen ta honom till andra sidan. Ni myser lite. Mys lite. Passa på. Jag måste vara där. Där, då kan du komma till mig. Sen har jag så. Och sen så har jag faktiskt tänkt för en. Ja, du ska göra några passager. Och sen Då vill jag att du går höger. Och vänder ner oss till stopp. Du kan släppa ut lite på kopplet. Och så kan du vända. Och gå på andra sidan overallen. Komma till mig. Strålande. Jättebra. Vi gör om samma sak igen. Jag har lite längre koppel. Jag har full längd på det. Och så kan du vända där. Här, men där aktivt. Men Gå på andra sidan. sen tänker jag på den här. Jag rundar man över. Det har rört en flykt. Ja. Ja. Jättebra. Toppen. Men att det blir ja. Men att man har faktiskt jag var inne på det, men jag ska inte. Det kanske är säkert, men jag kör.